Hejsan, mitt namn är Marcus Johannesson. Jag har varit bagare och konditor i 25 år. Har ett stenugnsbageri i Köping, i Gamla stan. Brinner verkligen för surdeg. Har surdegskurser. Och utbildar även unga på skolor, förskolekockar till ett hälsosammare bröd. Och det har vi lyckats få fram idag till gastronomiska samtalet då. I form av blågrova som innehåller nakenhavre och ekologiska mjöler från Stora Hälsta Kvarn. Blåbär från Västmanlands skogarna. Så det blir ett väldigt näringsrikt bröd i slutändan. Passar unga, passar gamla i och med att det inte är så hårt skorpa på. Så jag hoppas att den kommer ut och att den når en stor mängd människor. Tack för mig!